Hej och välkomna till dagens utmaning. Ja, idag handlar det om broar. Cykla över dem. Så många som möjligt. Ja, precis. Minst två broar ger ett poäng. Och den som har tagit flest broar och har bildbevis på det får två poäng. Ja. Fullständiga regler har ni här. Och det ska vara rejäla broar. Ja, inte någon diken eller något sånt kölle. Sådär, tre stycken fick jag ihop. Jag förstår att alla har inte lika tur som oss och bor bredvid älven. Där man har tre broar. Broar bara. Är det kallt? Ja. Men du fick tre broar i alla fall. Ja, det ska bli kul att se vad ni har för broar. Ut och kör!